Så där, här är jag intresserad av hur mycket den gamla tandkrämstuben innehöll. Den nya innehåller 100 ml och det är 33 procent mer än vad den gamla tuben innehöll. Och Då har du det här sambandet då som gäller för förändringsfaktor. Och då är det så att det Förändringsfaktor är lika med det nya värdet delat med det gamla. Sådär. Och då gör jag ett antagande här också. Jag antar att den gamla tuben innehåller eller innehöll X milliliter. Och då tittar jag sen då på en ökning med 33 procent. Det är ju en förändringsfaktor som är 1,33 och då tänker jag så här att jag börjar med 100 procent och så ökar med de här 33. Det är ju då 133 procent. Och 133 procent, det kan jag skriva som 1,33. Så att då vet jag hur stor förändringsfaktorn är. Den är 1,33. Det nya värdet det vet jag är 100. Och det gamla värdet det sätter jag till x. Så då får jag det här sambandet. 1,33 är lika med det nya värdet som var 100. Delat med gamla värdet som var x. Sådär och sen då så löser jag ut vad x är och det gör jag genom att multiplicera båda sidorna med x. Här. Så får jag 1,33x är lika med 100 och sen dividerar jag med 1,33 på båda sidor. Då får jag fram följande. Då får jag fram att x är lika med 100 genom 1,33 och det här får jag räkna på räknedosan. 100 delat med 1,33 och då får jag det till 75. Vi kan skriva här då ungefär 75,1879 Jag har två värdesiffror i procentsatsen här så jag skriver de här millilitrarna till två värdesiffror så det blir ungefär lika med 75 då. Så svar Den gamla tuben innehöll 75 milliliter tandkräm.